Jag heter Adam Olsson. Jag bor ett par mil utanför Borås. Ett ställe som heter Hillared. Det här är mitt hus. Barnvaktstugan. Så välkomna hem till mig. Byggt någon gång på i början av 1900-talet kanske. Kanske ännu tidigare. I papperna stod det nog 1917 eller något sånt där. Men jag har som sagt ingen exakt årtal. Så. Jag köpte det för kanske 2 år sedan. 3 kanske. Jag minns inte riktigt. Men det var en period då jag var väldigt trött på att bo i lägenhet. 4 små väggar. Och man kände sig väldigt instängd. Så det är så skönt att komma ut i det fria. Inte ha några grannar. Och mycket yta för pengarna. Vi har järnvägen precis här bakom. Och jag skulle tro att huset byggdes samtidigt som järnvägen. Så på den tiden var det tanken att det skulle bo en ungkar, typ en barnvaktare, som varje dag skulle gå ut med järnvägen och kolla så att det inte låg något på spåren och liksom fixa lite, ja, underhålla spåren. Och hela stället är byggt för att kunna vara självförsörjande. Det är ju planen att börja odla rätt så mycket faktiskt. Här har jag tänkt att ha friland, odla massa sparris faktiskt. Jag har redan satt några små frön som håller på att växa upp. Så tänkte jag att det ska bli en väldigt stor sparrisodling här. Så man kan typ leva på det. Varför just sparris? Nej, jag tänker att så här, när apokalypsen kommer så är det ju roligare att leva på sparris än på potatis. Och en bra sparrisbuske eller planta kan ju... Det räcker med typ 30 planter så har man en årsförbrukning. Jag tror sparris innehåller det mesta man behöver faktiskt. Potatis blir lite lätt stabbigt sådär. Hur kommer det sig att du vill bli självhushållande? Idén har ju funnits länge. Eller tanken bakom det. Det är ju någon romantisk bild av det. Men det är också det här jäkla tvånget att alltid behöva pengar. Och jag tycker det är väldigt påfrestande. Så om man kan... göra så mycket som möjligt utan att det behöver kosta så mycket pengar, tycker jag hade varit väldigt bra. Men är tanken att jobba lite för till exempel el och sånt där? Ja. Eller vill du sälja dina egna grödor? Och nej. Nej, inte sälja. Då blir det för mycket att göra. Då behöver man nog ha större utrymme än vad jag har. Det ser ju lite risigt ut just nu. Och det är väl tänkt att jag ska fixa i ordning detta på något sätt. Kanske köra bort hela skiten och bara bygga nytt. Men det kanske bara är att sätta i lite nya glasrutor. Jag vill ju att det ska fungera liksom. Jag har ju tänkt att städa här lite. Få ut ogräset. Och sen kanske plantera lite tomater där bak. Mycket kryddor tror jag. Det är alltid bra att ha hemma. Vilken är din favoritkrydda? Det är svartpeppar. Som inte är jättelätt att odla i växthus. Så det får nog bli något, några gröna kryddor, typ persilja och lite sådär. Koriander gillar jag. Det är ju bra att ha ett fungerande växthus så att man kan ha tillgång till sina egna kryddor och frukter och grönsaker. Inte behöva åka ända bort till affären för att köpa, man kan bara hämta i trädgården. Du berättade förut lite om apokalypsen. Tror du att det kommer en sådan eller? Nej, ja, jag vet inte. Det är ju inte helt omöjligt, men det är ingenting jag går och det är ingenting jag går och fundera på så ofta. Men är det att liksom staten kollapsar eller är det zombieapokalyps vi? Nej, det är ju i så fall krig och kärnvapen och grejer. Eller ja. Eller zombies. Ett av de stora problemen med självhushållning är elen. Att det kostar rätt så mycket pengar. Eldar ju med ved för att hålla nere värmekostnaderna. Och när huset byggdes så byggdes det även en jordkällare här som inte är använd på många år. Och jag kan använda kylskåpet mycket mindre vilket skulle spara mycket pengar. Den här jordkällan måste ju vara runt
100 år. Och den håller än idag. Väldigt torrt. På backen, det är inget som har inga vattenskador så eller någonting. Så det är bara att fixa i ordning ytterdörren i stort sett, så är den färdig för att användas. På de här hyllorna tänkte jag ha ost och vin, tror jag. Och sparris då. Kan man ha konserver. Det är ju väldigt gynnsam temperatur och klimat här inne. En bra jordkällare ska ju vara runt 12-15 grader varmt och relativt hög luftfuktighet. Så det är perfekt att lagra saker under de förutsättningarna. Men tänker du, vi har ju varit lite runt här lite på gården. Mm. Och du har ju ganska många projekt för dig. Ja. Som är startgroparna, om man får säga så. Ja, precis. Vilket kommer bli det första projektet som du sätter tänderna i? Vilket är det viktigaste och varför? Just nu är det viktigaste att få ett ställe att plantera grejer på. Så det blir till att börja gräva. Lägga markduk och kanske lite pallkragar och sådär. För att liksom komma igång. Vilken blir den första grödan? Första grödan blir ju sparris såklart. Jag har satt 60 frön nu som kommer upp. Så förhoppningsvis så blir det 50-tal planter som jag kan plantera ut. Och sparris ska tydligen vara väldigt härdig och lättodlat i hela landet faktiskt. Om man bara får fart på det. Mm. Sen dröjer det några år innan man kan börja skörda.